Hallå allesammans, Rasmus Dangert heter jag, välkomna tillbaka till en ny video. Det är som så här, ni alla vet var vi befinner oss. Vi är mitt i finalveckan av Farmen 2019. Alltså, det känns så jävla sjukt att vi är här nu. Vi är här, alltså. Den 6 januari började det här äventyret. Och nu är vi bara några dagar ifrån att veta vem det är som vinner. Jag tycker jag är så jävla taggad på att befinna mig exakt här och nu. Jag är så jäkla taggad på att titta på de här avsnitten tillsammans med er. Ikväll ska vi kolla på avsnitt 47 och det som gick precis nu ikväll, avsnitt 48. Det kommer bli helt underbart. Skriv vad ni tycker om finalveckan so far. Vem tror du vinner? Vad hoppas ni av den här veckan? Alltså jag vet knappt själv vad jag ska tro den här veckan. Jag är ruskigt taggad. Nog pratat, nu kör vi. Jag vill passa på och säga, jag har återigen glömt mina hörlurar hemma. Så, du får bli ett par rejäla studiohörlurar. Så är det med det helt enkelt. Så det är inte med, jag vill inte ha på mig de här, men jag måste för att kunna höra någonting. Så är det med det, nu kör vi. Shit alltså. Avsnitt 47. Jag tror, vad är det, 51 eller 52 avsnitt? Inte många avsnitt kvar i alla fall. Tja. Vet du vad vi ska göra idag? Nu? Nej. Vi ska göra något jätteroligt. Vi ska gå och mjölka kon. Du måste mjölka en ko och det är dags nu. Jag tycker att det är ganska coolt att vakna upp. Det är nog bra jobbat att vara i finalveckan och inte ha mjölkat en ko. Vi får en verkligen applåd med det. Dock hon har varit på torpet ganska länge, så det förklarar saken kanske. Det innebär ju att jag har varit här ganska länge och jag har klarat mig så här långt, vilket jag absolut inte trodde. Jag trodde att jag skulle ryka första tinget, men jag är här nu. Mm. Hej, Kosan. Jag ska handen bakom ryggen lite så här. Vad händer? Nej, men kolla bara, den checkar läget. Det är inte mitt ärsligt. Okej. Sätt dig, ta pallen dit hon är nu, så att hon når. Hon rör ju sig. Ja, hon kommer röra sig. Alltså jag kan säga, jag fattar verkligen det, alltså det är rädsla för de här kossorna. Alltså när jag skulle mjölka dem, alltså de sparkar ju ut med benen på sidan och så här. Och väger dem så flera hundra kilo. Alltså jag fattar att det inte är värt att riskera sitt liv typ för att få lite mjölk. Jag förstår. Nej, ta dem med handen, inte med foten. Men sätt dig på pallen bara. Men nej, jag förstår inte henne fullt ut. Det gör jag inte. Jag tycker att det var ganska mesigt gjort. Nej, I'm out. Inte idag. Men det är upp till henne. Kommer det någon tävling så är hon ute därifrån. Jag kan säga att jag tror Nedda är ute i, alltså vilken tävling som än kommer, så länge det inte har med kunskap att göra. Den sista som anslöt sig till finalveckan var ju Emily. Repris på en fight. Hur kändes det? Det kändes riktigt bra. Och just att det var Stina jag fick slå ut, det var jätteskönt. Känslan när Stina återigen trodde att hon kunde slå Emily i styrka. Åh! Shit, är det nästan i samma nivå av idioti som att jag trodde att jag skulle slå Göran i styrka? Det känns som att vi bägge är lite på samma hala is där, alltså. Hur tänker vi? Kanske ett av de viktigare breven den här säsongen. Stina har inte utnämnt någon storbonde, utan hon har istället fått gett en amulett till någon av er. Om hon inte ger den till vad heter det, Nedda, så är det jag som är väldigt tråkigt. Viktig under finalveckan som kan bli avgörande. Nedda, ta hem det här och lycka till. Kram din älskade vän Stina. Det var allt för den här gången, gänget. Vi ses snart igen. Fredagen imorgon kommer två av er få lämna farmen. Jag blev nervös för att det är mycket folk som kommer rika. Mina tre som jag håller på i alla fall är klart Tobbe och Emily och Tobias. Dags för Nedda och Maxine att lämna gården. Tävling, tycker jag. Att, ja, jag vet inte fan vad som kommer hända. Två pers, det var sjukt. Helvete. Nu är det finare. Nu sitter man inte säkert. Det är nog en stor del av dem som ska lämna då alltså. Det är ganska 2 av 5, stor del liksom. Av folket som sticker imorgon. Så det blir spännande.
Oj, funderar du över något eller? Jag pluggar. Jag är här. Pluggar? Vad pluggar du? Jag bara tänker igenom i huvudet. Aha. What? Sjukaste ever. Vi går och tvättar lite. Att två av oss ryker imorgon. Vänta, jag måste backa. Vad var det som var sjukaste ever? Alltså, ifall att Emily satt på huk och funderade liksom genom så här saker för ja, plugg ute på gården. Ifall det var det sjukaste ever den här säsongen, då har det varit en jävligt dålig säsong. En riktigt dålig säsong. Emily på huk och pluggar på uppdragen. Ah! Fan, en klen säsong i så fall alltså. Jag är faktiskt väldigt nervös, men även kul. Alltså, vi har kommit så himla långt, man har kämpat. Nej, jo det var det ju. Ja, fan, det börjar bli nervös för dig. Nej, varför då? Hoppas att det inte blir någon sån här trött kunskapstävling. De är så jäkla tråkiga att titta på. Man vill att det ska hända lite teknik ja, eller någonting. Vad som helst. Alltså, det här är första veckan med dig som vi inte sitter säkert. Men kul är att någonting händer. Det är på tiden liksom. Det är jättemycket på tiden. Men jag är taggad alltså. Jag också. Jag är riktigt taggad. Det är bara för att jag har velat tävla sen då. Första dagen kommer jag att vilja tävla, men jag har inte fått tävla en annan gång. Det är därför jag är så taggad. Det är så jävla sjukt alltså. Sen första dagen jag kom dit vill jag inte tävla. Jag vill inte tävla någon. Ifall jag har fått välja skulle jag inte tävla någonting fram till finalen liksom. Men jag fick tävla efter fan, 2,5-3 veckor typ. Maxine, hon vill tävla. Hon har aldrig fått tävla. Vi hade kunnat byta. Fan. Men. Sen är det klart att man vill ha ut 2 stycken härifrån. Innan någon annan liksom. Mm. Ja, drömscenariet. Tobbe och Emily åker imorgon. Ja. Det känns ju som att det har blivit lite grupperingar här. Skojar. Eller? Det är det. Så fort det handlar om pengar och tävling. Det är som har sagt sen start. Då minns han när ingen ska vilja vara här längre. Men det är helt sjukt. Mm. Det är helt sjukt. Det är som att det är deras liv det här. Det här är liksom på riktigt. Jag tror att... Men hallå, det är klart det är deras liv och på riktigt just nu. Det handlar om 500 000. Man vill vinna det. Är det inte på riktigt eller betyder det mycket för, alltså, för alla i finalveckan? Liksom? Ja, fan, det har varit det enda som det handlar... Hela hans liv handlar om det. Fan, du har en årslön in på kontot liksom, om du sätter det här. Emily och Tobbe känner sig maktlösa nu den här veckan. Det tror jag absolut. Tobbe är van att glida på en räkmacka här inne. Och Emily är van att glida på hans räkmacka. Så de är nog riktigt nervösa och rädda. Och sen vill jag verkligen säga, det är ingen räkmacka som han har glidit på. Alltså, Tobbe har kämpat och alltså, han har jobbat stenhårt för att få det som han vill. Alltså, det är inte bara så att det har blivit av sig själv kring honom. Typ som det blev för Stina på torpet. Alltså... Tobbe har kämpat, han har spelat spelet stenhårt, att han inte helt slut i huvudet och ens pallar, hämtar vatten, fattar jag inte efter allt jobb som han faktiskt har gjort för att få till allt det här liksom. Men att folk inte ser heller det allt jobb som ligger bakom det här, det påvisar bara att han spelar så jävla grymt att de tror att det bara händer av sig själv typ. Kung Tobbe alltså. Gruppen funkar väldigt dåligt utan en storbonde. Det är ingen som gör någonting. Det tog jättelång tid innan hästarna fick mat. Jag säger att alla säger att ingen gör någonting. Maxine säger att Tobbe och Emily inte gör någonting. Jag antar att Emily säger så på, menar hon väl att, jag menar att alla inte gör någonting. Menar hon väl Maxine och Tobias och alla de andra också då. För vem är det som gör någonting egentligen? Tobbe fick mata djuren på kvällen för de andra ville hellre vara inne och göra pannkakor. Så det fungerar inte utan en stor bonde. Att försöka få tag i den här bruna kon, det är inte lätt. Man orkar inte till slut. Alltså man är så matt psykiskt och jag orkar inte gå runt och försöka ta tag i den här kon. Jag orkar inte. Jag fattar honom alltså. Så är det mörkt och det regnar. Åh, vilken ångest där ute. På det sättet jag är glad att jag inte är i finalveckan. Det ser ut som att befinna sig mitt i en mardröm. Ute i skogen utan någon kontakt. Jag varit borta två månader. Och det är mörkt, det regnar och en ko som inte vill ha med att göra. Så då måste de mjölka. Åh, hur fan? Jag ryser alltså. Ko får vara ute då. Va? Ko får vara ute. Seriöst? Ja, alltså hon går bara runt tagen hela tiden. Det är liksom inget. Okej, okay, jag tänkte på mig den smälla om hon drar. Nej, jag vågar inte. Det här är en hund. Alltså det var det här jag menade, de började skita i allt.
Alltså, de två är allt. Men snälla Maxine, softa lite nu. Alltså ni är typ 3 dagar kvar av farmen. Börja inte bråka nu. Snälla, tänk lite. Tänk lite. Alltså, ska lämna kossan över något. Kossan ska lämna. Skiter i båten. Skiter i det där. Skiter alltså, i det där. Vad är det här jag sa? Jag visste inte. Men hallå. Hur orkar de? De verkar ha så mycket energi att lägga på det här. Alltså, om ni har så mycket energi, gå ut och få in kokosnöt. Det är stört. Jag menar alltså, de har tappat det bara. Ja, men vadå, sen är final, då ska man ju inte ge upp. Det är då du ska leverera, eller? Ja, men går du ut och leverera i kohagen då? Åh, fy fara, vad det är kallt här! Åh, så ångest. Kom. Det är så sjukt, när jag var där, då var det liksom varmt att fatta att det här är alltså... Att en hel årstid har gått förbi medan de har varit där. Alltså det är höst nu liksom. Det är så stört. Det är liksom början på september där. Sinnes vad länge de har varit där. Fan, är det på afterski eller något? Emily. Är du trött eller? Va? Nu är det dags. Jag och Emily, vi vaknade jättetidigt då, på grund av att vi skulle plugga. Vi måste gå upp alltså. Igår fick vi reda på att det är tävling idag. Så jag vaknade upp, var nervös och gå och vänta en hel dag. Det är inte kul. Men då ska ju mjölka och grejer så att du... Ja, jag tänker inte mjölka. Nej, herregud fan. Då får du ta sitt ansvar. Jag ska att bägge parterna, Nedda och Maxine, säger fan, de får fan ta lite ansvar nu, de får fan leverera nu sista. Tobbe och Emily säger, de får fan ta ansvar. Det är ändå en rolig gruppering just nu alltså. Och Tobias någonstans där i mitten. Alltså, känner du dig säkert i tävlingen? Nej. Men jag menar så... mot dem som är kvar. Men du lyfter ju dem till skyarna. Ja, men alltså, Tobias är skitsmart. Han är ju en diva utan dess lika. Jag hatar honom. Oh! Han är ju stensäkt på att han ska vinna hela skiten. Därför hade det varit kul om han åkte nu. Mm, jag vet. Jag har inte fått den bilden av Tobias faktiskt. Skriv gärna om ni har fått den bilden. Men, för jag vet att Tobbe har sagt här tidigare sen också att han har liksom så här, att han är divig och så här. Jag har verkligen inte fått den bilden av hur de har klippt det här programmet. I alla fall, han kanske var så där inne, det vet jag inte, för jag var inte där. Skriv gärna ni som tittar på programmet vad ni tycker. Vi får mjölka idag också. Nej. Alltså, nej, det kan vi inte göra. Vi måste, om ingen gör det. Jo, de får ju göra, vi får se åt dem. Måste hämta vatten också. Då får du ta sitt ansvar. Nedda mjölkar jag inte alls. Nej, men Maxine och Tobias. Jag älskar att de bara accepterar också att Nedda liksom inte mjölkar. Det är bara, ja, okej. Okay. Man är ganska van vid att det kan bli riktigt skitmorgon här nu. Jag är så färdig med de här djuren på gården. Och är redo att gå tillbaka till mitt vanliga liv. Men lite en bit kvar bara. Fan vad det luktar kiss. Jon Dill. Ja. Alltså man märker verkligen på alla att de är så jävla trötta på det här nu. Alltså jag fattar dem. Alltså jag var typ trött efter 3 veckor på det. Tänk att de har varit hela sommaren. Alltså det är så stört. Är du nervös? Så är det? Är du nervös? Ja. Varför? Första fingret. Det är så sjukt det också, alltså att han går ta hela... Alltså Tobbe körde verkligen exakt det spelet som jag vill köra. Alltså att slippa tinget alltså. Det är bara, jag ger han all cred för det. Kungen över spelet på farmen alltså. Ja, men då kan du inte förlora. Första tinget och så förlorar. Jag menar det. Och så säger du det så jag blir stressad. Det är bara vi två kvar. Av den gamla farmen. Exakt. Och det är vi som har spelat hopp. Eller hur? Ja. Och skulle vi åka ut med det? Det är inte rättvist. Ja. Heja gamla farmen! Kom igen nu då! Då gör vi det bästa av det här. Ja, kom igen nu. Få gamla farmen in i mål med er nu. Ja. Min kunskap har blivit riktigt bra här inne. Men jag vet att alla är typ lika vassa. Alltså, Nedda... Det första tinget för mig. Nedda har ju visat sig vara jävligt vass i kunskap. Nervös. Så jag svettas. Jag menar, Tobias är duktig, känns det som. Emily och Tobbe har pluggat mycket. Så det känns som att alla är fan duktiga typ. Alltså. Förutom Maxine. Välkomna till tinget. Spännande! Tack.
Ni har under sommaren samlat ihop sista tingande. Antingen genom att vara storbönder eller vinna tävlingar. Nu kommer ni få nytta av dem. Tobbe och Emily, ni har flest. 3 stycken var. Tobbe, du har ju vunnit dina genom att vara storbonde 3 gånger. Emily däremot har både varit storbonde och vunnit kamper. Det värderas högre. Men va? Det betyder att du behöver inte tävla. Nej, va? Det här skulle de ju sagt tidigare i så fall. Skämtar du med mig? Det här skulle de sagt tidigare som att så att man under sin... medan man samlar på sig amuletter skulle ha det i åtanke. Om jag tävlar och får amuletter på det sättet så kommer jag inte behöva tävla i slut. Kommer jag inte behöva tävla liksom, ja, sista i tinget grejen för komma in så här liksom. Det här är alltså, det här är också återigen TV4s sätt att försöka kvotera in en tjej i finalen. Sinnessjukt alltså. Det här är så jäkla dåligt. Fan vad dåligt. Det är bara ett påhitt. Alltså de bara styr hela tävlingen. De bara styr hela tävlingen. Du kan återvända till farmen. Dina amuletter är också nu förverkade. Grattis. Oh, wow. Coolt. När Paolo sa att jag... Det är också de andra. Wow. Coolt. De bara, det bara bubblar av vrede i dem. De vill ju inte det här. Fan vad kul. Jag är bäst av 3. Jag trodde aldrig någonsin att jag skulle komma så här långt. Så jag är riktigt, riktigt nöjd. Det här var jättekonstigt alltså. Skriv gärna vad du tycker om det här. Känns sinnessjukt. Vi kommer nu göra upp om 2 stycken platser. När tävlingen börjar kommer de amuletterna jag vunnit under sommaren omvandlas till poäng. Det vill säga du Tobbe, du har 3 poäng. Tobias 2. Nedda 2. Maxine 1 poäng. Att jag var den enda som började med en amulett sög ju. Självklart, det var inte roligt. Att se att de andra leder med så mycket mer poäng än jag var inte jättekul. Jag kommer ställa 10 stycken frågor. Vadå? Med så mycket poäng? De leder med 1 poäng större än av dem, förutom Tobbe. Avsluta det latinska namnet på ett av våra djur. Shit. Enligt informationen jag har fått på farmen. Equus. Alltså, att komma in på tinget. Det är ju sinnessjukt att kolla av andra. Alltså, golvet, och liksom titta upp mot Paolo och känner så jävla nervös. Sen hade jag massa spelare bredvid mig. Nedda käkar upp den liksom. Svarat? Selleri. Nedda? Selleri. Maxine, vad har du svarat? Persilja. Tobbe? Vimber. Oj, spännande. Rätt svar är palsternacka. Shit, alltså det är ändå, alltså det är ändå rätt mycket fel Tobbe, de har. Alltså. 5 poäng. Nedda och Tobias. 4 poäng. Maxine, 1 poäng. Tobbe? Bladmagen. Rätt svar är bladmagen. Maxine, tyvärr. Här slutar din resa. Tack för att du ville vara med i farmen. Tack. Och jävlar, arg. Förlåt. Tack. Fan, softa. Det är bland det värsta jag vet. Men kunskap är inte min starka sida. Så egentligen blev jag inte så... Det är klart jag blev besviken på mig själv. Men samtidigt är det är inte mitt ämne. Det är inte det för 5 år. Möt mig i något annat och jag lovar att jag kommer knäcka det. Och jävlar, så jävla arg hon är för att hon är ute. Jag lovar att jag kommer knäcka det. Lugn, lugn. Nu var det kunskap. Nedda, du måste ha rätt. Tobbe har fel för att du ska vara kvar. Vad är ditt svar? 12. Tobbe? Jag har svarat 12. Rätt svar är 3 grisar, 3 jätter och 6 kaniner. 12 stycken. Tobias, Tobbe, grattis. Det är ni som gör upp med Emily om vem som blir vinnaren av Farmen 2019. Grattis, Tobbe och Tobias. Nedda, bra kämpat. Det räckte tyvärr inte. Tack för att du ville vara med i Farmen. Tackar. Ja, det är bra, det är bra kämpat om Nedda. Alltså, dröm för mig. Alltså, det var exakt de här 3 jag ville ha. Utav de 5 som var kvar så var det verkligen de här 3 jag ville ha i slutet på finalveckan. Däremot Nedda, jävla vad hon har kämpat. Det är... bra, ja, bra kämpat verkligen alltså. Alltså, jag är jävligt stolt måste jag säga ändå. Klart att jag hade kunnat ta mig längre och velat. Jag hade ju för fan rätt. Men ja, den är också sur. Alltså, hon svarade rätt på sista frågan men åkte ändå ut. Den är inte kul heller alltså. 4:e plats liksom, jävligt bra. Så jävla skönt, va?
tredje plats! Alltså det känns så jävla skönt. Äntligen, nu ska jag vinna här förvannade farmen. Ja, det är otroligt alltså. Jag har spelat det här spelet i 100. Jag har matat ut en efter en och sen står jag finalveckan och är på väg till final. Alltså in your ass allihopa. Ja, kung Tobbe, så jävla grym. Ja, men jag tyckte det var skitjobbigt. Alltså, varför var jag tvungen att packa väskan? Aj, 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 aj! Tack, din bror! Vem vill du röska? Nej, jag är kluven alltså. Hur har tiden med, men hur har den här tiden varit i sommar med Tobbe? Typ, alltså såhär, jävlar! Spännande! Imorgon är vi tillbaks i Farmen 2019. Jag, Alex kommer, Göran kommer, hela jävla brötgänget kommer alltså. Det kommer bli helt magiskt. Vi ses i morgondagen. Herregud, hörru, Peppel är bara för sig själv i rutan här. Det är en hemsk narcissist ni har i rutan framför er här. Hoppas ni tycker om mig och det vi gör tillsammans här på kanalen. Och hoppas ni tillbaks i morgondagens avsnitt. Och för guds skull, i vanlig ordning, glöm inte att lyssna på Kossut Killa och prenumerera på kanalen. Imorgon är vi tillbaks i rutan, jag, Alex och Göran. Det kommer bli magiskt. Tills dess, ha det bäst. Ciao! Bye!